Och jättekonstigt. Jag förstod ingenting. Och larmet går också till strålskyddsexpeditionen. Så en strålskyddare kom och sa till mig att du får mäta om det en gång till. Och då gjorde jag det och larmet gick en gång till. Och vi var lika konfunderade båda två. Ingen förstod någonting. Och jag mätte mig en tredje gång och då gick inte larmet. Både Cliff Robinson och de andra på Forsmark andades ut och förklarade de två larmen med fel på instrumenten. Arbetet fortsatte i några timmar, men ju fler som kom till jobbet på kärnkraftverket, desto mer larmade det. Så då bad jag att få låna en av killarnas skor och tog med den upp på kemilabbet och gjorde en radioaktivitetsanalys av skon. Och det jag såg det var att det växte upp ett spektrum blixtsnabbt med alla möjliga olika nuklider som vi vanligtvis inte såg i kylvattnet på Forsmarkreaktorn. Oron var stor och arbetet intensivt på Forsmark för att hitta läckan. Men strax efter lunch gavs beskedet att radioaktiviteten med stor sannolikhet kommit med regn som drivit in från en olycka någonstans i Sovjetunionen. Det var ju, tycker jag i alla fall så här när jag tänker tillbaka, en ganska olustig känsla, tycker jag. Man såg barn leka i vattenpölar och man visste inte riktigt vad finns det i den där vattenpölen. Ungefär ett halvt dygn efter att utrustningen larmat när Cliff Robinson kom till jobbet tvingades Sovjetunionen bekräfta olyckan för omvärlden. Idag jobbar Cliff Robinson som fysik- och mattelärare, men den här dagen kommer han alltid att minnas. Jag råkade vara där och jag såg saker som var något som jag aldrig kunde drömma om skulle ske. Och det var liksom, det var så märkligt allting.